Hej och välkommen till ett boktips ifrån Linnefors förlag. Den här gången tänkte jag berätta om en ny bok härifrån förlaget som heter Trädgårdselvan Gunhild Det första äventyret. Det här är en barnbok för barn i åldern 3 till Den år illustrerad och skriven av Annika Karlsson och det är en fantastisk liten pärla. Jag kan varmt rekommendera den. Den handlar om trädgårdselvan Gunnhild som precis ger sig ut på sitt första äventyr. Och det här, det här är en modern elva. Hela boken är skriven på rim och den passar utmärkt att läsa högt eller faktiskt bara sitta och titta på bilderna också, för de är fantastiska. Låt mig läsa på baksidan ifrån boken. Trädgårdselvan Gunnhild vill ut och se den stora världen. Så en dag beger hon sig ut på den långa färden. Där möter hon djur som hon ännu inte känner. Ja, genom sitt mod får hon många nya vänner. Trädgårdselvan Gunnhild, Det första äventyret. Tack för att du tittade.